gjorde och det började bli slitsamt att paddla på A till B över öppet hav i över 2,5 timmar. Det är inte riktigt njutfullt längre, utan ja, humöret svajar, kroppen börjar skrika. Men strax blir mat, då mår jag väl mycket bättre igen. Japp, då är jag framme på Jungfrupar. Efter cirka 3 timmars paddling. Humöret var i botten, men nu är det mycket bättre när jag träffar Resa. Anders heter jag. Och jag är här på semester, men farsan min är född här. Och jag heter Ingmar. Och född här, ja, som sagt. Tjena, tjena, Tom. Jag kommer också härifrån, och, men bor i Stockholm för tiden, så det är bara lite semester här. Hej då! Kan behövas ibland. Tolkade svenskar. Ungefär 9,5 timme idag och kom i land för att räka tältplats och fått rekommendationer nästa år, som tydligen ska vara fantastiskt att vara på. Men jag fick en kopp kaffe och lite kex med dessa. Nå hej, jag är Jerome, holländare på en ö här i Finland. Hej, jag heter Anna från Bremen och jag är då gift med en holländare. Och vi är här ute på en ö som heter Abborrkobben, som är liksom söder från Korpoström och Korpo. Och nu sa vi att Patrik, han får ju förstås stanna här om han så vill. Men den här ön är ganska sådär, det är ganska mycket, det finns inte riktigt tältplatser. Nästa ö är sen bättre och det är Konungskär och det är alldeles här bredvid. Och det är liksom på vägen åt rätt håll, alltså österut mot Helsingfors. Men att det där, under tiden så fick han lite kex och kaffe här som vi bjuder på. Det låter bra.